Okej, hjärtligt välkomna till min kanal allihopa ska ni vara. Idag ska vi köra Nightmare Files. Clap, clap. Det är ett spel som handlar om att man ska vara husvakt åt en person. Och det är väldigt modernt, så att om du klappar så tänder du och släcker du alla lampor. Och det kommer hända lite konstiga grejer i det här huset. Så innan vi börjar köra, men vill jag att ni ska gilla, prenumerera och slå på notisklockan. Och följ gärna den här personen, Ray Castley, på Twitter och YouTube för mer information om den här sorts spel. Så kör vi igång. October 18th, 1984, I saw an ad in the newspaper about a house-sitting job. Since I was short on cash, I decided to sign up. Jag vet inte om det var det bästa man kan göra i det här läget, men... Oj, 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 oj! Quite early neighborhood, huh? Påminner lite om GTA sen... Hej! Har jag kommit till rätt hus? Hallå? Which house are you looking for? I'm looking for Maxim's place. He hired me to look after it while he was away. Oh, that's interesting. He usually asks me to watch his place. I'm Marco Botovsky, by the way. Nice to meet you, Marco. Can you tell me where his house is? Of course. It's two houses down. Mine's right here. Our neighbor Sabo in the middle, and then Maxim's place. You can't miss it. Thanks, Marco. I appreciate it. No problem. Now if you'll excuse me, I just go my home automation system in the mail. I'm really excited. Woohoo! Oh, that sounds interesting. What does it for? I don't care. Vad skulle jag gå nu då, sa vi. Jag kunde inte missa det, sa de. Så det är ju här någonstans. Nej. Förmodar att det är det här huset. Jajamän. Jag går in i garaget. Det är... Oh, jag händer. Okej. Haja! Nej. Hallå? Okej. Det kan inte gå. Då går vi här då. Haha! Hallå? Nyckeln skulle vara... Nej. Aha! Hallå, hallå, hallå? Nej. Okej. Okay. Hoppa i vattnet! Hoja! Nej, det gick inte. Okej, okay, då skiter vi i det. Nu går vi tillbaka. Unlock the front door. Okej. Okay. Inga problem, jag har ju nyckel, så det blir inga problem överhuvudtaget. Det var lite mörkt här inne, tycker jag. Men det är ljusare här. Automatiskt tända lampan. Okej. Läsa på lampan. Okej. Eller lampan, kylskåpet. Hej, tack för house-sitting. Please make sure to check the mailbox, water plants, throw out the trash. Press use of the highlights one off in my room. Okej. Ah!
Haha. Nej. Och det här var garaget. Det här var inte lite kusligt. Finns det mer rum här då? Är det ett rum? Ja, det är ett litet rum. Hallå? Den stänger vi. Då går vi upp. Vad är det här? Clap, clap. Home Automation Systems. Aha! $97. Det här vart mörkt. Jajamän. Caution. Do not enter. Okej då. Klapp, klapp. Hoja! Fint. Vad är det här? Ingenting. Okej. Okay. Nej, säger jag. Ah, på tanka. Okej, ja. Nej. Nej. Sista rummet. To explore. Så där ja. House is pretty normal. Now let's tackle the to-do list. First up, gotta grab the mail. Can't... Okej. Okay. Går vi till mailbox. Ja, ja, ja. Det här var inga problem. Det här var ju easy peasy lemon squeezy. Uh, 25 år gammal. Okej, okay, missing person då. Okej, okay, är det jag? Nej. Missing house sitter. Aha. Jag undrar också vad som händer. Bills sorted now. Time to show those plants some love. Och nu ska jag visa vem som är expert på blommor. Garaget, japp, jag hittar dit. Jag är världsbäst på att hitta garage. Vart var det någonstans? Här borta var det. Nej. Här gick också ut. Ja, det var fast mer plantor. Okej, okay. Det var inte bara dem. Fler blommor. Nej, kom hem med dig. Ja, då går vi och tar lite skräp från köket då. Grab the trash from the kitchen. Än så länge har inte det varit några som helst problem. Komsi, komsi. Komsi, komsi. Va? Ah! Okej. Japp, jag tar bara ut soporna. Inga konstigheter med det. Stay safe. Ja, jag slutar skrämmas nu, vet du. Upp. Ja, nu är jag hungrig. Dumma du. Ja. Nej, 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 den går jag inte på. Den går jag inte på. Va?
Nej. Jag vill inte kolla upp. Jag vill inte. Ja. Hallå? Nej. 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 Jag är inte rädd för dig. Jag visste jag vet. Men flytt på dig. Jag visste att det inte var någonting. Det är som man säger, jag är bara trött. Stäng den här. Så. Ska jag ta något att käka också. Jaha. Aha. Put sail on bed upstairs. Så där ja. Upp. Är du tokig? Är du tokig? Är du tokig? Är du tokig? Hallå? Åh nej. Hallå? Vad är det här? Jag har en bok. Eller bättre, jag har en gummianka. Ha! Skrämde jag dig? Kom här nu då. Ish, kopa för jala. Vad vill du mig? Kom här nu, jag är inte rädd för dig. Jag har en stor badanka. Min stora badanka har... Vad gör du för något? Var ska jag springa då? Nej. Var ska jag springa då? Liv. Ja. Lätt. Jag ser det där borta nu. Ja. Jag är inte rädd. Jag ska gå tillbaka till det här huset. Så ska vi se vad som händer. Är han kvar? Hallå?
Kom in. Okej då. Okej, han var inte där. Då springer vi. I kept running until I reached the nearest police station. While investigating, the authorities found Marcus' lifeless body in his house. Meanwhile, Maxim's remains were found stuffed in the trash bag outside his house. Their neighbor Savo has disappeared under similar circumstances. His remains have yet to be found. Despite the eerie scratches on the walls and my harrowing account, no trace of the creature is ever discovered. The case remains unsolved, leaving an unsettling mystery behind. Tack så mycket för att ni kollade på den här videon och glöm inte att prenumerera, gilla och dela med vänner och följ mig på Instagram, på X och på Twitch. Länken finns i beskrivningen och kolla på föregående video jag gjorde här uppe och se en sneak peek på kommande video här nere.